قدوسان سلام تسقانا كورسوس مش كلهم يو كما يسأنيحكم أنا حاوكم سلاح الدين مسحاوكم سيم إنا مسينا زلنا Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vara med er. Hur står det till? لوم دما نزم على تزخون نهيوت قال كده كافلينا. Och idag ska vi ta del av det levande ordet för den här dagen. لوم نكافلك قال رحراحي برأسنا نجمر دبليو. Och dagens ord som vi kommer kolla på det är börja barmhärtighet mot dig själv först. مثال 10:10 شوعته. I Ordspråksboken kapitel 11 vers 17. روح سب نفسه صبو يقبرلا چكان غنا نبغزا سو يقدو. Det står så här: den barmhärtige, den godhjärtade gör väl mot sin själ. Den grymma skadar sitt eget kött. ريهم روح سب نغزا رؤسو صبو بمغبار يجمر. Den godhjärtade gör sig själv förskott. كابتا حدا ناي رحراحيهم ملكي نغزا رؤسكم صبو تغبرو تراهم كوميو. Så ett sätt att kunna mäta hur barmhärtig och godhjärtad du är, det är godhet du gör mot dig själv. كابتا خالا اي ناي چكانا ملكي عدما نغزا رؤسنا نغزا سغانا نغود انت خويناي. Och en andra sätt att kunna se hur grym eller hård man är, det är att kolla hur hård du är, skada dig själv. سلازيهم روحات سبات ندحريهم من رؤسهم نچنقات حليفهم ما يهونيهم. Så om ni ser godhjärtade människor, de skulle aldrig överlämna sig själva till att leva i stress. نرؤسهم نغواهي حليفهم ما يهونيهم. De skulle aldrig lämna sig själva till att leva i sorg. نرؤسهم نزا بالاشو نغر حليفهم ما يهونيهم. De skulle aldrig lämna sig själva till att ge livet till något som skadar dem. مخنيات روحات سلازخونهم نغزا رؤسهم صبو مغبار تلاميدهم يهم. Eftersom de är barmhärtiga så har de lärt sig att göra väl mot sin själ. لمنتاي نغزا رؤسهم حليفكم نحما نغر تبو. Varför sätter ni er själva till ett fel plats som skadar er? روحات سلازيكمكم. Det är för att ni inte är barmhärtiga. روحات سبات نغزا رؤسهم يقرا يوليهم. De barmhärtiga förlåter sig själva. لمنتاي نغزا رؤسهم يقرا مبال تخبدكم. Varför är det svårt för er att förlåta er själva? بتفكر روحات هيكونكم من مالتي. Det betyder att du är inte på riktigt godhjärtad. أجزاء رؤوسهم زي جبركم ما أبكال كتجبروا كبيع عم ختمتوا. Med vilken styrka ska du hämta att göra någonting till andra som du inte har gjort mot dig själv först? أجزاء رأسنا تطبق الحزين نخال تطبق الحزين خلنينا. Om vi inte kan ta hand om oss själva på rätt sätt så kan vi inte ta hand om andra. لجزاء رأسنا محرت زي نجبر نخال محرت كنجبر عين خلنينا. Om vi inte kan förlåta oss själva så kan vi inte förlåta andra. كانت نفسكم تفكروهم وفكروا يقولوا المصحف قدوس. Guds ord säger älska andra så som ni älskar er själva. إذا مالت ندرس خالي تفكر نتخون كخابي هم تخان خالي تفكر. Och det här betyder om du inte kan älska dig själv, hur ska du kunna älska andra? لجزاء رؤوسكم أفكروا. Så älska er själva. لجزاء رؤوسكم تخانخونوا. Så ta hand om er själva. لجزاء رؤوسكم زقباء أقبروا. Gör det ni behöver göra för er själva. رحيخم أب رؤوسكم جمروا. Så visa er godhjärtad på er själva. رحيخم أب جزاء رؤوسكم يجمر. Så låt den börja hos er först. انت دا أب جزاء رؤوسكم بجبور رحيخم أريخم. Om ni verkligen visar på rätt sätt barmhärtighet mot er själva först, أب كانوا قدم ما رحيخم كجلا سكجمر. då kommer det verkligen visa sig hur goda ni är mot andra. نسخهم بلوتاتن كبراتن. Ni är värdefulla och säkrare. Guds frid.